Är det ju medlemspriser nu vet du, så jag håller på att laga massor med matlådor. Du, jag får ringa upp dig. Vänta, ser så. Hej. Ja, kom in! Här kommer jag med matleveransen. Ja, perfekt. Ställ det bara så jag tar det snart. Okej. Okay. Tack. Hej då. Hej då. Kommer med lite varor här då. Ja. Två frysboxar. Ja. Ja, men det handhänger ju. Stallara bara utanför där så. Jag råkar baka på grinna. Ja, detsamma. Det blev inget bra det där. Bra, hej då.